sett den. Fisk inne på väldigt runt vatten. Blåser bra. Ja. Ser själv då. Förmodligen en utläckt fisk. Jag sticker ut till havs. Jag vill ha in lite löslina här. Tvang igen! Jag är klar med releasen. Det är inte så lång tid. Tredje kastet tror jag. Jag ska inte fiska imorgon, men jag tänkte vad fan. Ganska tung, men jag vill ha in den här nu. Lite färdigare. Gå i en cirkel och simma runt mig. Vad vill jag ha in den här? Nej, inte så jäkla gott alltså. Hela
Det ser ut som att han sticker mellan benen. Det har ju hänt. Se. Fin fisk. Ja, skaplig. Lite klein. Men kommer tillbaka en annan dag. Hej då!